Idag har vi en Chablis, en Premier Cru. Det finns fyra olika nivåer. Petit Chablis, Chablis, Premier Cru och Grand Cru. Det här är näst högsta nivån. Jordmånen här i Chablis, det är ju krita. Det är samma som kommer från, som finns i Champagne och som finns i England. Det går ett spår ner där faktiskt över kontinenten. Så att det gör att det blir bra grundton i jorden för att göra bra vita viner på. Många säger att jag gillar inte Chardonnay, men jag gillar Chablis. Så kan man inte säga egentligen, för det är samma. Det är enbart Chardonnay i den här flaskan. I alla Chablis är det bara det. Den här tror jag kommer ha lite gröna äpplen och päron, för det brukar de ha. Mineraler och vax kan man känna också. Här funkar ju till fisk och skaldjur och sådana saker. Den här finns i 97 butiker i landet. Det är de flesta stora butiker, men man kan beställa den på Vinguiden också. Ja, alltså det här blir man glad av. Sånt här blir man glad av. Perfekt till skaldjur. Bra producent också. De har hållit på sedan 1923. Jaså? Ja. Kommer det här vaxiga tillbaka lite. Väldigt mjuk och len. Mm. 169 kronor. Det här tycker jag är bra klonk.